Agnes Ugglas stora trauma, okänd man bröt sig in. Agnes Uggla stod plötsligt öga mot öga med en inbrottstjuv i sitt egna hem. Mötet blev obehagligt och det hela slutade i en jakt. Jag kastar mig efter och börjar filma honom, säger hon i sin podcast. Magnus Uggla och dottern Agnes är just nu aktuella med tv-serien Jag och min far. Nyligen gästade de Carina Bergfeldts talkshow för att prata om sitt nya program och då kom de in på att allt inte var smärtfritt under inspelningarna. Det blev jättedålig stämning häromdagen när vi filmade och jag sa håll käften till henne, säger Magnus varpå Agnes lägger till. Man hörde att han menade det också. Det var så otroligt oskönt. Jag blev jättearg. Agnes Uggla om inbrottet, talar ut om händelsen. Nu talar Agnes ut om en annan incident, en märkbart mer läskig sådan. Det är i Magnus och hennes podcast som hon säger att hon varit med om ett inbrott. Hon skulle lägga ut sin nyckel för ett visst ändamål, men det hela blev fel. Jag skulle lägga ut nyckeln till en person för att de behövde kolla en grej, göra en kontroll i min lägenhet, när jag var på jobbet. Det är en person som jag gett min postnyckel till, för att man ska kunna ge nyckeln på det viset, säger hon och förklarar hur den andra personen alltså kan få tag i nyckeln genom brevlådan. Då kunde jag låsa in den med min postnyckel och så kan hon lägga tillbaka den sen där, så kan jag lösa det på det viset. Så jag gjorde det, åkte tillbaka till jobbet och sen fick jag plötsligt ett sms om att min nyckel inte ligger där. Tjuvens läskiga leende, död blick. Agnes förklarar att hon först tänkte att nyckeln bara måste åkt ner till en annan brevlåda, så hon vände hemåt för att se efter. Jag åker och kollar i postboxarna men ser inget såklart. Sen åker jag upp då för att öppna lägenheten och då står lägenhetsdörren på vid gavel. Då tänkte jag att det kanske är någon annan i styrelsen som öppnat eller något, så jag ropar in, hallå? Och då hör jag hur någon tappar något där inne. Då blir jag lite vad är det som händer? Så jag står kvar i trapphuset och ut kommer en man. En främmande man, som är typ 55 år kanske och ler. Han ler med munnen, men har en helt död blick. Han säger who are you? Och jag bara who are you? Och då börjar han säga saker som en främling inte borde veta, som har med mig att göra. Agnes blir såklart rädd och sen märker hon hur mannen håller en kopia av hennes pass. Han pratar på engelska med brytning. Så ser jag att i hans famn har han en utskriven kopia av mitt pass. Jag har skrivit ut det någon gång för länge sedan. Han har det i famnen och en necessär där jag har alla mina smycken. Då inser jag att det är något konstigt liksom. Insåg att det var ett inbrott och tog upp mobilen. Agnes förklarar vidare hur det då slår till för henne att detta är ett inbrott. Just då är jag väldigt förvirrad, för det är ju människor som ska in i min lägenhet. Så först tänker jag att det är någon av dem, men sen säger han ju saker om mig. Så jag är förvirrad men det är inte förrän jag ser att han har mina saker i famnen som jag inser att han är en inbrottstjuv. Så då blir jag väldigt arg direkt och sliter åt mig den här kopian av passet. Mannen rusar då ner för trappan och Agnes slänger sig efter. Jag kastar mig efter och börjar filma honom. Tyvärr hann hon inte ifatt tjuven. Jag känner mig så äcklad av hela den grejen och hans äckliga leende. Han såg ut som om jag skulle kasta en mördare till en film eller serie, säger hon i podden med avsmak.